God morgon alla SSG vänner. Idag är vi nere vid den undersköna ån och prova lite. Bra vattenföring är det. Jättefint. Där går Bert-Arne och kastar. Och som ni ser så använder han det här Snap-T som fungerar i vatten. Fin vattenföring är det. Det står 50 på mätaren där borta nu. Kanske inte går att se, men det står 50 där. Jag tittade på det förut. Och bra vattenföring. Och vad är det då som kanske inte stämmer? Ja, gott folk. Jag tog temperaturen här när jag började fiska. Och min termometer visar 21,3 grader. Och det är ju ingen höjdare. Tyvärr är det så. Nu är det bra vattenföring och dålig temperatur. Men det är alltid lika trevligt att gå här och försöka. Och ja. Fick på en fisk i första kastet här. Men var en liten fisk och det var en abborre. Och det är första gången jag har fått en abborre här i Bropoolen. Jag har fått en abborre en bit högre upp. Men nu har de kanske backat ner och vill ha lite godare vatten också. Lite mer syresatt kanske. Men som sagt var det en kanonvattenföring, det drar så jättegott. Men då är det väl typiskt då att det är något annat som inte är så där optimalt. Och det är ju temperaturen här. Så att, vi ska gå här och kasta lite. Det är Bert-Arne och jag, vi som kämpar på uppe i kurvorna med våra träningskast. Vi kan lika väl gå här ner och kanske få en chans till att få känna en fisk. Och skulle man nu få på någonting så är det ju antagligen inte catch and release som gäller. Om fisken är under våra stadgade mått då va. Så den klarar sig säkert inte i detta varma vattnet. Men det ser så elegant Bert-Arne. Kör det här snabbtidkastet. Och han kör med en 11-fotare Kissbjock 7-8 och en OPST-lina. Ibland fungerar det sämre. Men linan är alltså väldigt kort då va. Den är bara 4,10 och så har man en spets på 3 meter, 7 meter. Alldeles perfekt. Och vardagsstav har vi. Det behöver vi som går lite ostadigt. Jag ska vända mig om det. Vi trodde väl kanske att det skulle vara lite mer bilar hem. Men det är bara jag som Bert-Arne. Och vi gör så i de här. Jag ska flytta lite på mig. Vi gör så i de här coronatiderna att vi kör i varsin bil för att vi inte vill sitta för tätt in till varandra. Men jag känner ju redan där jag har hängt av med min väst och kepsen där. Så att det börjar bli så varmt här nu så att det fick faktiskt en liten regnskur på vägen ner här. Så att, men vi ska gå här och känna och kasta lite. Vi går väl så småningom kanske ner och provar lite till Fridolfstölje också. Där är ju vattnet kanske lite mer syresatt, det vet vi inte. Men vi kan ju ta oss en promenad dit också. Så att det är Bert-Arne bakom trädet här. Så att, men vi tittar lite på honom där. Jag går längre bak och då ser vi när han fiskar. Nu ska jag sätta mig och ta en kopp kaffe. Jag tycker faktiskt att det
lite lättare för mig att vada, för jag går lite djupare nu. Då det blir lite djupare, då har jag tydligen lite bättre balans i kroppen, tycker jag. Och det här när ni ser att han gör de här snapptiden, nästan bara snapptidkast som vi använder den här då. Och det fungerar så underbart fint. Det fungerar jättebra. Och det fungerar ju bättre med en lite kortare lina då. Så att det är... Nu ser Bert-Arne, han kastar med en hand. Jag kastar bara med två händer. Så att men som sagt var det... Hade jag kunnat kasta med en hand så hade jag gärna gjort det också. Och det är som en del säger att det plaskar jag. Kan ju vara lite plask framför fötterna på det här, men står det någon lax där, jag tror det är tveksamt. Eller någon fisk överhuvudtaget. Och min lilla abborre, den tog under den här björk alldeles utanför här då, en liten abborre. Som sagt var, så att det så elegant det går. Jag tror jag håller det gott folk så länge. Tack för mig.